den här. Då. Men det syns inte så mycket. Så hela där uppe. Så man hela där. Och så sätter man hela inne i spisen också. Då har jag inte tänkt om där heller. Sen har jag lite... Så där ser det ut med en mål. Så blir det så här, så hittar man finare och finare. Då måste man rensa ut de gamla som man tycker är halvfina. Köpt en korg. Man kan ställa en sån här så stor och sen så hög i korg. Och den är inte liksom den så här. Så man kan ställa, ställa paraplyer och lite andra höga grejer i. Jag har bara hemma och gör. Ja, det gjorde jag sen också. Kom Stefan och hämtade Hugo också. Så då var jag Hugo fri också. Hugo får gärna flytta hem. Och jag ska alltid simma till ställen här som funnar den här. Ja, men jag ska vara på många ställen och vattna. Ja, han hoppar runt på sina olika jobb liksom. Jag behöver honom på förmiddagen bara. Jag bara kvällar. Jag kan säga så här, ja precis, då har ni varsin där. Jag kan säga det var jävligt skönt när vi hade bråk. Det var bara jag. En annan kvar på jobbet, hon höll på att klippa.